kommer vi åt ut till Gili Islands. Och precis hitta boende. Sov en eller två timmar natt, så jag är väldigt trött. Pontus lika så. Vi har hittat fint boende som är lite dyrare med AC, fast nu har vi ingen ström. Här har vi däremot två mycket piggare damer som har sovit lite mer än vad vi har gjort. Som vi har hittat här nere. Hej, hej. Här har vi vårt fina rum utan el. Och lite mörkt i dem. Dubbelsäng som är alldeles för mjuk, enkelsäng. TV. Airconditioner. Spegel. Badrum. Och en dörr. Så. Hur känns det? Jag är trött. Hur känns det själv? Jag är mer än trött. Ja, jag känner lite. Vad gjorde vi igår då? Vi tog det lugnt. Kollade lite hockey. Sen kom den tyska och förstörde allt. Som vi lämnade sen. Eller hon lämnade kanske oss. Jag vet. Så var det som vanligt. Tjofade lite en Lambo hela natten lång och sen ut och resa. Ja, hur mår ni då? Det mår bra. Lite varmt är det just nu. Väldigt kvart. Har ni fått ett finare eller mindre finare rum än tidigare? Ja, vi har nog fått ett mindre finare rum. Lite varmare. Jag hade lite lyxigare. Ja, det här är ju jättelyxigt ju. Se om vi får något fin på deras lyxhotell sen. Men... ja, nej, så är det. Song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Ja. Det är första gången för att jag ska dricka kaffe. Ja, precis. Ja, vad gör du Pontus? Jag dricker kaffe. Vad för kaffe? Bajsats ut av ett måldjur. Ja. Er som har sett filmen Bucket List. Då snobbar han i sig det här. Kopi Luwak. Jag dricker kaffe på Kopi Luwak. Kopi Luwak, eller Luwak kaffe. Heter djuren Luwak? Starkt. Starkt. Fyra tummar upp. 5 av 5 toasters. 5 av 5. Hur säger han? Nå? Ja, bajskaffe. Många tummar upp får du? Ja. 5. Pontus gav? 5 av 5. 5 av 5. Angela ger? 4 av 5. Carina? Ja, jag fann också 4. 4 av 5. Benjamin. Hur är det så här då? Men det är ju bara för att det är äckligt kaffe. Daniel? Ja. Jo, men först är det en liten smak, men det är ingen. Sen försvinner den ganska snabbt, tyckte jag. Ibland blir stark kaffe så. Lite sur. Mm. Det var varmt. Ja, det var varmt. Det är bra att kaffe är varmt. Ja. Smakar så där. Jag tror att den här månaden var lite dålig i magen. Den här veckan.
Vad kostar den? 50 000. 50 000. Det är ett kaffe. Nej. Det är i dollar. Hej då. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry. Jag har nu åkt upp till bergen någonstans i Bali. Och blivit stoppade av en polis för att betala pengar för att vi skulle ha någon biljett hit och dit. Och sen när vi väl kommit upp så att vi på lurade eller tvingade eller... ja, vi var tvungna att skaffa serong i varje fall. Som ni ser. Man skulle kunna tro att Pontus har köpt den där och gå med den i alla fall. Men så är det inte. Sen efter det så fick vi... var vi tvungna att skaffa en guide. Som vi fick betala vad vi ville till. Och nu är vi på väg in i... tempel. Anledningen till att vi har seronger på oss och måste hålla på det här sättet är för att de har någon specialceremoni någonting idag. Så vi får se hur det här blir. Cirka 150 utav 200 steg. Ja, vi är båda. Så går man och dricker öl och räcker cigaretter i 4 månader. Barfota genom djungeln. Ganska vackert. Där nere under floden. Idiot.